God jul på er allesammans och välkomna till Mario Saves Christmas, som är ett fanmade spel då, som är gjort av Green Jerry. Ja, det gjordes 2018 ser det ut som. Och ja, det är helt enkelt ett mod då till Super Mario World, som jag tänkte köra nu då på julafton. Så ja, vi hoppar väl in i Mario A. Varför inte liksom? Och så kör vi One Player Game. För, ja, gör jag själv. Men ja, vi ska se då, vad är det här då? Oh no! Santa's presents have been stolen by Ludwig. It's up to Mario and it's up to Mario to defeat Ludwig and save Christmas. Oh yeah, det ska vi göra. Men ja, det är ju en liten speciell jul i år, men förhoppningsvis så blir ni väl lite glada av det här kanske. Av denna video. Men ja, vi hoppar väl in i House. Så får vi se vad som finns här. Då ska vi se, ja, lite isfysik, det gillar man ju alltid. Då ska vi se. Sorry, the hypothermia has been removed because of the removal log. Okej, jag vet inte vad det innebär riktigt kanske, men ja. Men vadå, kan vi typ göra någonting här, eller är det helt, ja, det verkar inte finnas jättemycket att göra. Men vi sticker väl ut då i alla fall till, ja, till första banan som heter Ice Bro Plains. Okej. Jag vet inte om världen ska heta Happy Holidays eller om det bara står där nere, jag vet inte. Troligtvis så står det väl bara där, men ja, så är det i alla fall. Då ska vi se, då, vad står det här då? Ice Bros walk back and forth, occasionally throwing two ice balls that damages Mario. Mm, det vill vi väl dodga helst, är väl tanken. Men ja, jag märker ju direkt att det är väldigt så här, väldigt isigt. Lite isigt nästan kanske. Nej, men det är ju lite läskigt sådär, men det ska väl lösa sig. Ja, han hade en tomteluva, såg det ut som, eller något liknande. Det var ju lite coolt. Jag antar att, ja, ni ser ju liksom, det är väl lite jultema på allt det här. Vilket inte är så konstigt, för det heter ju Mario Saves Christmas. Så det är väl bara bra. Men vad står det här då? Ice blocks can only be destroyed with Mario's fireballs. Some have one coin inside them. Okidoki. Det är nog de här då. Intressant. Men vi har inga fireballs just nu, så får väl försöka hitta den någonstans. Om vi inte bara kan droppa ner här. Det kan vi faktiskt. Så jag vet inte varför vi skulle vilja ta sönder dem egentligen, men man kan väl göra det. Så om ni kommer ihåg förra julen så körde jag ju ett annat Mario World hack. Som hette, vad hette det? Christmas Edition tror jag. Så det är väl, ja, oj, ja, det här är väl typ samma sak, fast inte riktigt, för det är ju ett annat romhack liksom. Men jag tänkte väl ändå att det var kul förra året, så det kanske är kul i år också, vem vet. Och sen, det var ganska, alltså jag vet inte, det finns inte jättemånga sådana här liksom fanmade spel som är liksom jultema på, så det är lite svårt att hitta grejer så, men det här verkar ändå hyfsat okej, tror jag. Vi ska se, de här Ice Brosen är ju lite farliga. Jag tänker att helst vill jag nog bara liksom dodga honom. Det känns ganska vist. Kan vi gå ner något rör? Verkar inte som det. Oh my god, den här snubben kom flygande mot oss. Men det är lugnt. Oh yeah, oj oj oj. Här är lite farligt, checkpoint. Oh yeah. Verkar vara ganska långa banor i alla fall. Men det är väl trevligt, antar jag. Mer content liksom, det gillar man ju. Och jag tror det här spelet är lite kortare än Christmas Edition som jag körde förra året. Så det kommer nog bara bli en del tyvärr i år, men så får det väl vara. För jag läste att det är bara en värld, så ja, det kommer inte vara så långt tror jag inte. Men det verkar ändå vara lite content. Jag menar, om banorna är så här långa hela tiden så gör det ju inget. Då blir det väl bra antar jag. Men vi har lite block här, kan vi plocka upp dem? Ja, det kan vi. Jag vet inte om vi kan göra något speciellt, vi kan väl göra sådär antar jag. Jag vet inte om, alltså, om man kan få någonting genom att bara fortsätta göra så här. Jag tror inte det, va? Det känns väl inte sådär, men vi kan väl prova lite. Ja, fick lite coins antar jag. Då ska vi se, oj. Nu har vi en sån här snubbe. Pro Gamer. Oh, kolla här. Kan vi få någonting? Nej, det kan vi inte. Här uppe då. Nej, det kan vi inte. Och oh my god, okej, här snackar vi farliga grejer alltså. Men det är lugnt, för jag överlevde. Någon svamp, tack? Nej. De är, nice. De är väldigt snåla med itemsen märker man, men det ska väl inte vara lätt eller? Nej, det tror jag inte.
Men ja, vi syns väl när jag är tillbaka här då. Okidoki, jag tror jag börjar närma mig nu. Ja, jag är ju här nu, så då ska vi försöka överleva. Här verkar det som att vi kan behöva något sorts block. Jag vet inte om vi kan få den här ändå, kanske. Nej, jag tror inte det. Vi får nog komma tillbaka dit lite senare, tror jag. När vi har något sånt här, ja, när vi kommer till någon Switch Palace eller så. Antar jag. Men ja, här är vi slutet, så vi försöker väl få lite points nu. Det är väl alltid trevligt. Ja, nu missade vi stången, men ja, det gör väl inget. Alltså, jag vet inte ens, det verkar inte som det finns points ändå, för det brukar väl vara någon sån här, alltså någon grej där uppe som visar hur många points man har, men det ser inte ut som man kunde se det här. Ja. Då ska vi se. Snow Key Hills. Det verkar inte som att det finns någon secret exit här också. Jag tror inte att det där blocket var något viktigt egentligen. Men ja, om det kommer en sån här switch senare, så kan vi väl försöka gå tillbaka och ta den sen. Men ja, Snow Key Hills. Då ska vi se. Vad är det här, är frågan. Det är Snow Key Hills som det heter. Och wow, lite snöpokis. Trevligt. Alltså, det är ju mycket isfysik här, vilket är förståeligt. Det är ett julspel. Men det är lite jobbigt, ska jag säga. Men förhoppningsvis så, ja, det kommer nog faktiskt vara så här hela spelet. Men man vänjer sig nog, kan man väl hoppas. Vi ska se, är det här värt att göra kanske? Man vet aldrig. Nej, det var det nog inte. Har vi någonting här ändå typ? Om man testar så här? Nej, det verkar väl inte som det är riktigt. Det var lite farligt. Nu ska vi se, alltså, det skulle kunna finnas något under oss just nu, men ja, jag känner inte att jag vill riskera det. Oj, nu blev det lite farligt här nästan, men jag löste det ganska fint ändå. Det kan inte finnas någonting här. Wow, här är vi lite pokis. Det känns som att FPSen är ganska låg. Jag vet inte om det är så eller om jag bara inbillar mig det. Men det är som det är, som man brukar säga. Det är som det är. Då ska vi se. Jag visste det. Vänta, var det något där nere? Nope, det var det inte. Då ska vi se. Här hade man velat vara stor. Eller nej, det spelar väl ingen roll. Vi kan bara göra så här. Boom. Ja, det var bara coins. Så det var inte så viktigt. Då ska vi se. De där går upp och ner ganska snabbt, ska jag säga. Det gör de inte i originalet. Eller inte lika snabbt. Kolla, där är fler sådana block. Alltså, det måste ju nästan komma någon switch senare då, antar jag. Haha, Nintendo Switch. Wow, där kom en sån snubbe. Okej, alltså, jag känner att svårighetsgraden är typ, det är inte så svårt, men det är inte lätt heller liksom. Det ska jag säga, men okej, lite coins. Jag vet inte varför jag gjorde så där, men vänta lite nu, respawna den. Hoppas verkligen att den respawnar, för annars så kan vi typ inte. Jo, den respawnar, nice, okej. Annars hade det varit jobbigt. Nice. Okidoki, kom igen. Ja, vi kommer ju ta damage. Nej, det gjorde vi faktiskt inte. Pro gamer. Där nere verkar det finnas någonting, eller? Nej, det ser inte ut som det. Ja. Men jag kollade också, det var 60 fps på spelet, så ja, det laggar nog inte då, men kanske bara kändes lite som det. Jag vet inte. Nu ska vi se. Oj. Det där blir lite krångligt. Och så är det lite isfysik på det med. Då ska vi se. Sådär va? Jep. Det var lite svårt, men det gick ju faktiskt bra. Oh my god, jag är en noob. Men vad gör det? Nu känner jag FPS drops. Där kände jag, oj. Now we're talking. Men jag tror inte det är själva, alltså, det är ju spelet som laggar, men nej. Okidoki, nu ska vi se om vi kan överleva. Yes, det tror jag. Men jag tror inte att det är själva spelet som laggar, eller, alltså, det är typ spelet. Men jag tror bara att liksom, när det blir sådana där, alltså inte frame drops, men när det blir typ slow motion. Jag tror bara Super Mario World är så typ. Så jag tror inte man kan, alltså det är bara så det funkar typ, tror jag. Vilket kanske är lite dumt, men det är väl bara för att typ spelet inte skulle krascha på ett original SNES eller någonting, jag vet inte. Och ja, jag kör ju inte på ett original SNES som ni kanske förstår, men ja, det laggar ändå liksom, för det är så typ, antar jag. Men vi ska se nu, man kunde göra sådär, så det var ju ganska nice. Vi ska se om vi kan. Wow. Pro gamer. Och så får vi ingenting för det också. Det är ju alltid nice. Då ska vi se. Pro gamer. Okej, då ska vi se. Nu är vi väl typ tillbaks här. Då ska vi försöka att, ja, inte dö helt enkelt. Vad händer här? Jag vet. Intressant. Vi behöver göra sådär. Då ska vi se lite Koopa Troopas.
som vi kan ta ut hyfsat lätt. Åh, där var ett sånt block, ja. Det var väl trevligt. Då ska vi se, kan vi få någonting där? Nope. Alltså, det känns lite som att vi får typ... vi får typ aldrig items. Men... ja, så är det i alla fall. Nu ska vi se här. Det här är ju lite farligt nu. Men jag tänker att om vi gör en spin... wow. Okej, nu kör vi. Hopp! Åh, det funkade. Okej, jag kunde inte få... alltså, jag fick inga poäng. Jag borde väl fått poäng, tycker jag, men... ja, jag vet inte. Jag fick inte det i alla fall. Men då ska vi se. Då har vi klart av den... ja, den andra banan. Så nu blir det dags för Chuck's Pond. Tredje banan, alltså. Men, alltså, det är väldigt många sådana här block som kan fyllas i, så... det känns lite som att, oh my god, oh nej, oh, ja, där försvann den. Men det känns lite som att snart måste vi väl ändå kunna få en ja, alltså en sån här Switch Palace typ. Det borde komma snart, tycker jag i alla fall. Men alltså, det här är ju lite farligt, tycker jag. Skulle vi kunna få någonting? Nej. Jag vet inte ens om jag förväntade mig det innerst inne. Men man kan alltid hoppas. Då ska vi se. Här är det farligt, men jag tänker att ja, vi får ingenting som vanligt. Oj, oj, oj. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Sicken FPS-drops. Och där dog vi. Okej, då ska vi se nu. Jag är stor nu faktiskt. Så det är ju en fördel. Kan få något item? Nope. Alltså, vi har inte fått en eldblomma än. Och vi har kört tre banor. Så det känns ju trevligt. Kan du dö? Så, tack så mycket. Nu har vi ett sånt här block. Det kan vara bra. Men vi får ingenting från det blocket också. Det är lite synd. Kan vi så? Jep, det kan vi. Härligt. Här har vi ett item kanske? Nope, det fick vi inte. Okej, nu har vi en fisk här. Oh my god, här har vi lite frame drops alltså. Här snackar vi frame drops. Men det är lugnt, för vi lever ju i alla fall, så det är ju trevligt. Snälla, ge mig eldblomma. Nope. Oh my god, okej, nu chillar vi lite och så kanske vi får en eldblomma. Nej. Alltså, vad är det här? Det är väldigt snålt alltså. Väldigt snålt. Inget där heller, nej. Då ska vi se, nu verkar det som att vi ska droppa ner hit typ. Och det där var lite tur, det ska jag erkänna. Eller nej, det var bara skills. Okej, nu ska vi se här. Hur är tanken att... ja, jag har en idé förresten, jag har en idé. Om vi simmar under. Ja, det funkar ju nästan. Men vi kan ju faktiskt simma under här tills vi kommer till kanten liksom. Då skippar vi honom. Easy win. Nu skulle en checkpoint sitta bra. Det kan jag säga. Typ, ja, nu. Eller liksom, gärna igår. Eller vad man ska säga. Jag menar, jag är lite rädd. Jag har ett liv och sådär, så det går ju lite så där. Där har vi checkpoint. Snälla, låt mig komma fram till den utan att dö. Tack så jättemycket, okej. Okay. Då ska vi se, nu går vi igenom ett rör. Vart kan den leda oss? Till en julgran. Vad trevligt. Åh, nu är det sån här, ja. Okidoki. Trycker väl på så den är off nu. Åh, isfysik. Åh, eldblomma. Härligt. Oh my god, den försvann. Jag hopp. Men det gör väl inte så jättemycket egentligen. Eller? Jag menar, bara vi håller oss vid liv, tänkte jag säga. Men vi är ju fast här nu, va? Det är ju lite uff. Ja. Som tur är så respawnar den ju. Så det är ju faktiskt inte så farligt. Men... ja, vi behöver väl egentligen bara stå här då egentligen. Jag kan tänka mig att... ja, de här är tillbaka nu, men... det är ju inga problem för Mario, för han kan ducka faktiskt. Det kan han. Och här är det bara att... ja, gå vidare liksom. Där gör vi så. Då kommer vi hamna här uppe, precis. Och där var vi över. Oj, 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 nu ska vi se. Dö med dig, eller ja, du får överleva då, men... oh shit, nu kommer han. Okidoki, jag lever. Har vi något här? Nope. Vi ska bara försöka att ta oss över. Så ja, härligt. Vi skulle ju kunna göra så här faktiskt. Om vi går över hit. Får vi en coin? Mm. Det är mycket block med coins i. om jag ska påpeka någonting. För han som har gjort spelet. Oj, oj, oj. Ja, då ska vi se. Det var ett rör där. Jag vet inte om vi kunde gå ner i den. Vi kan inte gå ner i där i alla fall. Men ja, det finns nog ingenting i det röret där borta. Tror jag. Då ska vi se. Oj, oj, oj. Där började man vara lite snabb, men... det var jag ju också, så det gör ju ingenting. Då ska vi se, ännu mer coins eller? Japp, absolut. Åh, nej! Ge mig svampen, tack så mycket. Nu tappade jag min eldblomma, så det var ju lite dumt. Men som tur är kan vi gilla räcka den här nuben ändå.
Om vi gör så där precis. Och så går vi igenom röret och så kommer vi till slutet, eller? Yes, det gör vi. Kan vi få dem? Ja, nej, det finns inga bonuspoäng i det här spelet, för där träffar jag den. Jag är 100% säker på att jag träffar den. Men ja, så kan det vara, så kan det vara. Då ska vi se. Nu är det dags för... Oh, det är ju en secret exit-bana här. Petui's Cave. Intressant. Men alltså, nu har jag ändå kört 20 minuter. Så det här spelet kanske ändå är ganska långt. Vi får se, det kanske blir flera dagar. Men Petuis are walking perennial plants that have a spiky ball above them. Some of them are on pipes and don't walk. Hmm, intressant. Ja, men då ska vi se. Det där verkar ju bara vara en vanlig perennial plant egentligen, så det är nog inte han. Och här har vi bara en vanlig Koopa Troopa. Då ska vi se, något item här kanske? Nej. Så får det väl vara då, så får det vara. Då ska... Ah, det där är en Petui tror jag. Men han går ju inte dock. Men, ja, det spelar ingen roll. Där har vi en Petui. Mm, trevligt. Det där är ju... Åh, okej, den går upp lite. Upp, ner, och så... den gick upp mycket där, men jag var nubb. Då ska vi se nu, kom igen. Ja, där kommer den. Perfekt. Det är lite läskigt. Kommer den där gå ner? Nope. Jag hade gärna velat ta en svamp nu alltså, men... får överleva utan den, antar jag. Där har vi lite spikes. Okidoki. Men det är inga problem för Mario. Oj, där är jag... jag är väldigt farlig alltså. Kommer den här gå upp? Yes, det gör den. Stabilt. Hade väldigt gärna kommit upp dit nu. Men det är väl lite svårt, tänker jag. Eller? Nej, det var det inte. Okej, om det inte är en svamp här nu alltså. Om det inte är en svamp, då vet jag inte. Kom igen. Wow, det är coins. Ja, men det är ändå... Då får man ju one-up kanske. Nej, inte den här gången, men... Ja, det var lite onödigt, oh my god. Jag var rädd för den där... vad heter det? Julgranen. Men okej, kan vi få en svamp här då? Yes! Härligt! Alltså, jag vet inte vad som händer när man får game over. Men jag vill helst inte veta heller, tänker jag. Så jag ska försöka överleva. Kan vi droppa ner här? Yes, det kan vi. Oh! Där är secret exiten, tror jag. Så dit får vi komma tillbaka sen då. Men... just nu kan vi inte göra så jättemycket åt det egentligen. Vilket är lite synd, för man hade gärna velat ta den redan nu, kanske. Oh my god, det där var lite farligt, faktiskt. Kan vi få någon eldblom här, eller? Nej, inte i någon av de här, eller? Nope. Ja, det är ju... Oh my god, de respawnar. Trevligt. Det är ju lugnt, för Mario löser det här. Suveränt lösande. Eldblomman, nope, inte det heller. Alltså, om vi skulle få en eldblomma nu, då kan vi faktiskt gå tillbaka och ta den fortfarande. Vi har inte kommit till något liksom till något hinder än så. Så att vi inte kan gå tillbaks. Men samtidigt är det... Ja, man vill inte gå tillbaks för långt heller. Men det får vi väl göra i så fall kanske. Eller så bara väntar vi tills nästa gång. Jag vet inte. Men oh shit. Ja, nu spelar ingen roll om vi får någon eldblomma för nu dog vi. Men oj. Då ska vi se. Då gör vi så där. Vi kanske får... Oh nej. En sån här snubbe, nu kommer den gå upp va? Jep, det gjorde den. Jag höll på att dö på köpet, men som tur är gjorde jag inte det. Då ska vi se nu, vi kan hoppa på honom. Ja, det kunde vi. Och så slänger vi ner den. Ah, det där är ju inte särskilt nice, men vi får överleva ändå. Oh my god, det här är farligt alltså. Det här är farligt. Snälla, ge mig item. Snälla någon. Nej. Alltså, de sätter ut mycket block och så det känns ju som om man kommer få ett item. Men så får man inte det. Så det är lite elakt kanske, men så är det. Nu ska vi se, låt hellre den gå ner först, så ja. Och där hade vi också behövt en eldblomma egentligen. Kan jag få komma upp, tack? Ja, det kunde jag. Och där får vi en one-up. Härligt. Jag vet inte om man kan bli träffad av de där kristallerna. Men jag tänker att... Ja, jag vill inte pröva. Men där har vi slutet i alla fall på denna banan, men som sagt, det finns en secret exit, så den måste vi hitta. Frågan är hur vi ska kunna få en eldblomma, för det är inte det lättaste i det här spelet, märker jag. Men det ska vi väl kunna lösa på något sätt kanske. Så vi syns väl när jag lyckas med det. Okej, så jag löste nu faktiskt. Så det är ganska lätt egentligen när man tänker efter. För man tar ju den svampen som är där. Sen kommer man till checkpointen, tar den. Och så kan vi bara gå ut genom att trycka på start och select. Då kommer man ut till banan. Och då går man in igen, går tillbaks, hämtar svampen, eller eldblomman nu då.
Och så har man en eldblomma. Så det är inte så svårt egentligen, det gäller bara att vara lite smart helt enkelt. Och det var jag nu, så nu kan vi gå in genom detta röret. Vart kommer vi då? En nyckel får vi i alla fall. Och då kan man tänka sig att det borde vara ett nyckelhål någonstans här borta. Yes, där uppe. Ja, det verkar inte finnas mycket mer här, så vi trycker in den där. Och så har vi tagit Secret Exiten i denna banan då. Och då känner jag att då är vi väl typ färdiga nu. Eller? Ja, vi kör vidare. Yellow Switch. Jag tänker att jag kommer nog bara dela upp den här videon liksom i ett lämpligt antal videos. För jag kommer nog spela in hela... Oj, shit, där tog vi damage. Jag kommer nog spela in hela liksom videon i en sekvens och så dela upp den sen. Så att ni får det i lite... Ja, så ni inte får en 2 timmars video eller vad det nu blir. Så, ja, jag känner väl att det blir nog bäst. Men då ska vi se, de här är ju farliga alltså. De är farliga. Som tur är har vi en svamp fortfarande. Men det här är väl egentligen bara en Switch Palace. Så det här borde ju inte vara jättesvårt, tycker jag. Men man vet aldrig. Än så länge är det ju en ganska lång bana typ. Men det får det där vara. Brukar man inte kunna hoppa igenom dem? Jag tror ju det egentligen i liksom i original Mario World, men här går det inte. Det kanske inte går originalt heller, jag vet inte. Jag kan ha fel. Men jag tror inte jag har fel faktiskt, men vem vet, ni kanske kan svara på det i kommentarerna. Men då ska vi se, vi har lite Koopa Troopas som vi tar ut ganska lätt. Då ska vi se, kan vi, oh my god, nej, hejdå, jag vill inte vara med honom. Oh shit, han kastade den, nice. Då ska vi se, kan vi snipa honom? Det kunde jag inte, för jag sög. Då får vi hoppas att vi kan överleva nu istället. Ja, hyfsat okej. Oh! Det där var farligt. Det där var riktigt farligt. Sluta! Nu sticker jag in hit. Okej. Snälla, var en P-switch nu, eller vad det nu ska vara. Yeah, det verkar vara lite... Det är väldigt färgglatt nu i alla fall. Och då trycker vi på knappen. Switch Palace. The power of the switch you have pushed will turn the block into the block. Your progress will also be saved. Härligt. Det kan vara bra för... jag menar, 3 liv. Lite farligt. Men nu har vi savat, så... Ja, det är ju tryggt. Det är trygghet liksom. Continue and save. Vet inte varför det är sådana här prickar över C-et, men det är väl någon glitch antar jag. Ja, då kör vi väl Bro Fortress. Oh yeah. Så ja, då ska vi se Bro Fortress. Ja, vi ska se vad som står här då. Som Ice Bros are stationary and throws ice balls to 2 sides. Aha. Antar att vi kommer få möta dem nu här. Ja, just det, den sån här. Oh my god, vad man slidar då. Jag tror de finns i original Mario World också, fast de slänger väl... Det är väl de som brukar vara på de här målen, tror jag. Eller nej, på de här blocken som svävar runt. Men då slänger de väl något annat, tror jag. Men ja, det är väl samma koncept, bara att de är stationary som det stod då. Men där kan vi få en coin. Ja, det är ju alltid trevligt. Och här är väl lite mer Koopa Troopas. Åh, det är lite svårt att se grejer där alltså. Åh, vi fick honom. Gött. Kunde blivit farligt här. Men det blev det inte, som tur var. Då ska vi se. Åh nej. Ah, yikes. Jag är fast och jag dog. Okej, då ska vi se. Då försöker vi vara lite mer pro gamer denna gången. Så där. Och det är ju ett block där uppe. Jag vet inte om vi ens kan komma upp dit egentligen. Jo, men det gick ju. Och då får vi en massa coins, oh yeah. Kan vi få 1-up? Ja, det kan vi faktiskt, precis som vi fick en 1-up. Det är ju alltid nice. Boom, oh, what? Jaha, det funkade inte. Åh nej, åh, vi kan hoppa på honom. Oh, nice. Om vi inte hade kunnat hoppa på honom där, då hade det varit väldigt jobbigt. Men som tur var så kunde vi det. Ja, då gör vi så där. Boom. Åh nej, en sån nice bro. Vi hoppar över bara, och en till. Trevligt. Ah, det känns lite som i, vad heter den, 8-3 i Mario Bros 1. Lite samma vibe. Okej, bort med Jimmy svampen. Tack så jättemycket. Och då har vi ju en checkpoint. Då är frågan nu, kan vi vara lite sneaky och göra så här? Nej, vi kan inte gå ut från spelet. Ah, ja. Det är nog, jag tror bara man kan gå ut så när man... Ah, yikes. Bort nu, ja. Jag tror bara man kan gå ut så när man har klart av banan. Och det har vi inte gjort än, så... Ja, vi kunde inte använda det tricket tyvärr. What? Oj, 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 nu gick vi under honom bara. Det funkar ju med. Kan vi få något item? Nope. Ja, då får vi försöka klara det här ändå. Men det behöver väl inte vara några problem. Det där var väldigt farligt faktiskt. Men jag lyckades. Oh shit! Nej, nej, nej. Bort från det där. Okej. De där isbollarna stannar ju på
på marken här, så jag behöver inte vara jätterädd. Oh my god. Ja, lite coins här, jag menar, det kan väl alltid vara bra, vem vet. Vem vet när man behöver coins liksom. Bort från honom, hej då. Lite svamp kanske, nope. Inga såna grejer, oj, bort från dig. Hej då, hej då. Kan vi få någonting här, nixi dixi, det kan vi inte. Okej, här då. Nope, bara massa coins här med. Det är väl aldrig fel dock, jag menar, jag kan få alla one-ups som jag behöver faktiskt. Det kan vara nice att ha. Men ja, vi har ju dock saveat nu, så det är inte så farligt längre. Men nu ska vi se lite mer Koopa Troopas, som är lite svårt att se när det är liksom träd i vägen, men det får vi klara ändå. Oh my god, vad händer? Jag ville inte göra det där, men det funkar ju, och där är vi slutet. Ja, trevligt.